Hallå eller och hjärtligt välkomna till ännu en video på kanalen. Och nu är det äntligen dags, ni ser mitt nya ansikte. Men nu ska vi köra en video. Nej, det funkar inte riktigt, vi kör en annan. Hallå eller och hjärtligt välkomna till ännu en video på kanalen. Det är så här va, att FIFA 19 är rätt dött. Så jag tänker att vi ska beröra ett ämne som är rätt hett just nu. FIFA 20. Det är ungefär 2 månader kvar tills det kommer släppas. Men jag känner att jag behöver prata lite om hur jag tycker att FIFA 20 ska vara. Och vad är inte bäst än att, eller bättre än att dela med mig med er vad jag tycker. Och vi kör igång helt enkelt och pratar om FIFA 20 och vad vi önskar ska komma med. Och har ni några tankar och idéer under videons gång, skriv i kommentarerna vad ni vill ska vara för skillnad till FIFA 20 helt enkelt. Vad tycker ni, hur tycker ni att FIFA 19 framförallt har varit? Och hur vill ni att de ska förändra till FIFA 20? Det är det stora för denna videon. Och ni kommer få se lite på skärmen när jag pillar lite FIFA 19 också. Och sådär, det kommer vara en rätt lös video. Jag kommer bara köra det jag känner är nice denna videon. Och prata helt enkelt. Så häng med för nu kör vi. Sådär ja. Då ser ni mitt lag här nu på bild och det är så här att mitt lag ser sjukt bra ut. Jag menar det är inte en spelare som är under 90 i startelvan och på bänken så har vi 2 spelare som är under 90 och de är 89. Så jag menar hallå, det är ett sjukt lag vi har på bilden. Men här kom också första bekymret jag har för FIFA 19 och som önskar att de kommer köra på FIFA 20. Gummesson Lukas, han körde lite FIFA retro häromdagen på sin FIFA-kanal, eller YouTube-kanal, FIFA-kanal, YouTube-kanal. Och där visar han lite så här ratingen med spelarna, att de är mycket lägre. Alltså ser man det här laget, då ska man ha, det här ska vara typ det bästa laget. Det ska vara ett sjukt bra lag, jag menar, vi har Schullit 93, vi har Van Dijk 96, Maldini 95. Det här ska vara de bästa korten på spelen. Och det ska inte finnas så många andra kort som ska komma i närheten av den ratingen. Men vad jag tycker på FIFA 19 det är att det är så sjukt många kort som är högratade. Det finns så otroligt många kort över 90. Så jag menar att Schullit, Vera, de är inte så speciella längre. För det är inte det. Det kanske fortfarande är det bästa kortet på spelet. Men sett till rating så är de inte det bästa längre. Fernandinho 93 ska vara överlägsen med 93 rating. Men han är inte överlägsen i FIFA. Om man då kollar tillbaka på typ FIFA 16 då som Lucas spelade som jag nämnde innan. Så kollar man på en Buffon-kort. 90 ratat. Alltså det. På det spelet så var det här kortet ett jättehögt ratat kort. Och ett sjukt bra kort. Men det var för att de andra korten är lägre ratade och ger mer utrymme för Informs, Team of Seasons, Team of Years, att de faktiskt ska sticka ut. Fernandinho här sticker inte riktigt ut för det finns för många kort som är bra. EA släppte ju här häromdagen en SBC på Gomez som är 88. Se om jag kan få fram den här snabbt. Gomez här. 88 är rättat kort. Jättefint kort. Absolut, jättefint kort. Det är det. Men med tanke på att de har gjort sönder all rating på FIFA 19 så är ett 88-ratat Gomez-kort inte nice. Det är inte ett kort som är värt att göra i FIFA för att det finns för många kort som är minst lika bra. Och visst, hans kort är jättebra, bra pace, bra försvar. Men det finns bättre kort för mindre cash. Och hade man sänkt ratingen och det här 88-ratat-kortet hade kommit, då hade folk gjort det här kortet. Då hade det varit många som hade velat ta det i laget. Men nu är det inte så, utan det här det är första förändringen jag vill se på FIFA 20. Andra sakerna, Squad Battles. Det har ju varit lite min grej i år. Jag har kommit topp 100 ett par gånger när jag har försökt. Och jag vill att det ska vara som det är. Sen så tycker jag väl kanske att ja men, topp 100 kanske ska belönas lite mer. Att det ska vara svårare att nå Elite 1. Nu är det 3% av alla spelare. Det kanske bara ska vara 1%. Så ska jag nå Elite 3 och sådär. Men sen boosta belöningen lite mer. Ungefär som i Weekly. För där är belöningsstegen rätt stor skillnad. I alla fall när det gäller Playpixeln. Men vi kommer lite till det alldeles strax också. De här dagliga veckomålsättningarna. Jag tycker veckomålsättningen har varit rätt bra på FIFA 19 måste jag ändå säga. Det har varit att man måste grinda sig för att få saker.
Och det tycker jag är bra. Jag tycker det är jättebra. Däremot så tycker jag inte det är så bra när det är rivals matcher. Nu är jag rätt egoistisk. Jag spelar division 1. Rätt svår division, såklart. Men det gör att för mig blir den här utmaningen väldigt, väldigt mycket svårare än någon som kanske inte spelar så mycket rivals. Ligger i division 6-5. Då blir det mycket enklare att göra de här. Men jättebra koncept. Jag gillar det att man ska grinda för att få kort. Det är grymt. Det är så jag även fått Alessandrini. Man spelar squad bats 3 gånger matcher och sådär. Så bra. Dagliga målsättningar. Kanske lite snålt. Gör dem lite roligare. Så folk faktiskt vill göra dem. Nu är det typ... Ja men... Man får dem trots att bara att spela. Det är inte så att folk försöker göra ett dagligt uppdrag. Så där kan de lägga in lite mer krut till nästa år. Det tycker jag definitivt. Om du går över till Division Rivals. Jag gillar konceptet här också. Jag gör det med skill rating och sådär. Och belöningar. Jag vet inte riktigt hur de kan förändra det. Men jag hade ju gärna sett att... Ja, men ska jag söka efter en match i Division 1 just nu med skill rating? Ta en bra stund för mig att hitta en motståndare ibland. Så att då kanske ska ha lite större range. Och då kanske ha... Ja, men alla Division 1 kan möta varandra oavsett skill rating. Alla Division 2 kan möta varandra oavsett skill rating. Vilket gör att det går lite snabbare med matchmaker också. Så att jag då i Division 1 kan möta ett proffs som har med högre skill rating. För träningens skull. Men att man då kanske inte förlorar lika mycket skill rating och så vidare. Jag vet inte riktigt hur man ska balansera upp det. Men jag önskar i alla fall att det blir lättare matchmaking så att man hittar motståndare mycket lättare. Sen så tycker jag det är bra att man får olika poäng för weekendligan. Det är rimligt. Spelar division 1 och vinner där, då ska du få mer poäng än en som vinner division 9. Definitivt. Det gör även att weekendlig blir mer balanserad med spelare. Så det tycker jag är bra. Vi går vidare till Weekend League. Weekend League är det största i FIFA. Det är typ därför vi spelar många gånger. Weekend League gör helgerna till en tävling. För mig har det varit en stor motivation att spela FIFA. För att jag vill bli bättre. Och hur ser man att det är bättre än genom att spela Weekend League. Och se sin rank. Jag tycker också att ranken är, det är rätt okej. 27 vinster, det ska ha sort kommit lite. 27 vinster är fullt rimligt. 25 fullt rimligt för Elite 3. 23 fullt rimligt för, förlåt, Elite 2. 25 vinster, Elite 3, 23 vinster. Jag tycker det är fullt rimligt. Sett i antal vinster man behöver på 30 matcher. Jag hade önskat att det skulle vara en extra dag på Weekend League. Att när man har fått belöningarna från Weekend League på torsdagen. Att det faktiskt öppnas upp då på torsdagen. Och att man då kan spela en extra dag. För det är ofta så här, alltså. Proffs, de får alltid i matcherna, såklart. Men vi vardagsmänniskor som spelar för skojs skull har ofta svårt att få in 30 matcher på en helg. En extra dag hade underlättat sjukt mycket för den stora massan. Och fler hade nog antagligen spelat Weekend League om man hade haft en extra dag. För fler hade fått motivation att kunna spela helt enkelt. Och det gillar jag, att folk kommer till spel och spelar. För det gör också att intresset för spelet ökas, marknaden blir på ett annat sätt. Ja, det blir helt annan grej helt enkelt om fler spelar Weekend League. Så att det skulle jag säga är en sak vi vill förändra, såklart. Och det är väl egentligen det om de här olika grejerna jag tänker på här. Marken och sånt har ju alltid varit Kasper, det kan jag inte säga något om. Packlacken, jag vet inte vad man ska säga. Alltså, öppnar man ett sånt här paket, chansen att man får något bra, egentligen ingenting. Nu öppnar jag ett bara för skojs skull. Och det kommer inte vara något bra i det här paketet. Nu har jag tur, får en border. Det tillhör inte det vanliga. Får man en border så har man tur i dessa paketen. Definitivt. Horn, 83. Hur bra kort är det? Så packlagen behöver vara lite mer... Alltså, det ska inte heller vara för lätt att få bra spelare för att få alla bra spelare. Men det ska vara balanserat åtminstone. Man ser ju på konton som är blacklist eller redlist eller vad man säger. Som får sjuka spelare. Det borde ju egentligen vara någon slags garanti någonstans. Få öppna med ett 100 koppack, då ska det vara en 86 rated plus. Det hoppas jag att de sätter in. Vi ska även kolla lite på gameplayet. I år, om man nu bara säger att vi går in med en Handy Rivals match. Jag ska inte spela. Men i år så har ju det varit otroliga stora skillnader. Från dagen man spelat, till exempel Weekend League. Om man en dag spelar på fredag, det flyter på hur bra som helst. När jag trycker på A, då passar spelaren. Trycker jag på B, då skjuter spelaren. Sen på lördag,
trycker på A. Jag väntar. Ja, ah, där kom passningen. Ah, jag var inte riktigt med. Massa delay. Servern har varit katastrof. Ja. Katastrof. Det måste de ändra till FIFA 20. Det måste vara mycket, mycket bättre. Ett spel måste kunna flyta på. Det kan inte vara att det är olika spel från dag till dag. För det gör också att, ja, men, om man nu tar proffsens sida av det hela, att de som sitter långt ifrån serverna och långt ifrån de här centrumen, när man säger, de får inte lika bra. De får inte samma förutsättningar som andra spelare som bor nära. Och det gäller även oss hobbyspelare som siktar på bra resultat. Att vi har inte samma förutsättningar som någon kanske i Tyskland som sitter nära en central och helt enkelt får bättre gameplay. Så det är lite orättvist. Och det hoppas jag att de jämnar ut. Sen till gameplay kan man prata hur mycket som helst. Alltså det här försvarsmässigt, time finish, flytta målvakten. Jag gillar att man kan flytta målvakten. Det ökar ändå lite skill-gapet. Att bollarna studsar tillbaka så mycket när man... Säg att jag nu flyttar Van Dijk. Jag flyttar Van Dijk snett inåt. Bryter passningen, men bollen går ändå tillbaka till honom. Jag vet inte, det känns inte... Alltså, jag straffas för att jag är bra på att läsa spelet, men han kommer ändå fri. Det ska inte finnas i ett spel. Alltså, läser jag spelet bra och bryter bollen, då ska jag ha brutit bollen och Van Dijk ska ha bollen. Det ska inte studsa tillbaka till hans spelare. Sen så ska det givetvis vara ett verkligt spel och misstag ska kunna hända. Men inte på det sättet, man ska inte bli bestraffad för att man gör någonting bra och läser spelet bra. Det ska man inte bli. Och det har varit mycket BS i år, det tror jag alla som är där hemma kan hålla med om. Sen så klagar man nog mycket mer än vad man borde göra, för man kan alltid se till... Men jag gjorde det här misstaget, när jag inte sköt med Torres förut, så gjorde jag misstaget att jag tappade bollen och han kunde ställa om. Och sen så studsade den på Van Dijk-spel, men det var ändå jag som tappade bollen. Så vissa saker kan man inte skylla spelet på, men många gånger kan man faktiskt göra det. Och det hoppas jag verkligen de ska ändra på. Det har de även gått ut och sagt, att man ska bli belönad att styra spelet som försvarar och inte låta datan försvara åt dig, för att det ska vara en större chans att vinna bollen om man använder den spelet man styr med. Det är i alla fall det jag läst. Så jag är förväntansfull i FIFA 20. Jag har många tankar och idéer, och jag hade säkert kunnat prata här en kvart till om exakt vad jag hade velat ha med i spelet. Men jag tänker att jag inte ska uttrycka för mycket. Men skriv gärna i kommentarer, hur hade ni förväntat er, hur förväntar ni er FIFA 20? Kommer ni framförallt köpa det och ge det en chans? Eller tänker ni att det är kört, blir ingen mer FIFA för mig? Har ni redan förbesett, skriv det också. Vad tänker ni, vad vill ni få med FIFA 20? Skriv det. Jag tror till exempel FIFA Street-delen kommer bli en otrolig flopp. Men FUT hoppas jag och tror faktiskt kommer bli bättre nästa år. Och det är det jag spelar mest. Karriärläge och det, vet inte riktigt. Jag har inte spelat så mycket i år. Återkommer väl med det. Det är väl egentligen det jag har att säga om FIFA 20 och Ultimate Team. Skriv gärna ner vad ni vill se härnäft på kanalen. Det har varit otroligt dålig uppladdning om er det senaste, men det är för att det finns ingenting att ladda upp. Jag tycker att det är skittråkigt FIFA just nu, för det finns ingen ny content. Futtis har varit jätteroligt promo hittills. Alessandrina är väl egentligen den första som riktigt lockat. Walker var lockade lite. Men egentligen inget jättekul, ingen jättekul promo. Men ja, jag hoppas ändå ni gillar det här. Så släng en tumme upp på videon. Prenumerera för du är ny på kanalen, för jag ser, precis som Arne säger, i statistiken att det är många som inte prenumererar och kollar på videoserna. Så prenumerera om du inte redan gjort det. Så ses vi nästa video. Ha det gött. Hej.